Så välkomna, välkomna till våran lilla hörna här hos Robert Reiholt. Vad är det som händer? Hur gör vi det här, Jari? Nu kör vi bara. Nu kör vi. Och du kom ju förbi här titt som tätt och hälsade på före och efter jobbet. Ja. Och nu har jag hållit på och lackade bilen, eller måla ska vi säga. Jag är ingen billackerare. Då frågade de om jag hade filmat. Japp. Hade jag filmat? Nej. Nej. Jag hade fullt fokus på att få färg på bilen. Så vi tänkte vi gör en liten... Nästa film som kommer, då börjar jag måla. Då tänkte jag, då gör vi ett litet förklarande program hur... Hur det gick till innan det vart färgspruta och det kom färg på bilen. Det började såklart med den stora eviga frågan, kulörvalet. Och även om man skulle ha vanlig helig bilack eller om man skulle ha någonting med struktur. Mm. Och Åke, han tipsade om någon kompis på någon DB-akuten som hade målat med bedliner-färg heter det va? Alltså bedliner. Strukturfärg. Yep. Och den är slagtålig, reptålig och det gör ju inget om man får damm i och så vidare. Men jag tänkte, jag vill veta mer om det, så jag skrev en fråga på ett billackeringsforum på Facebook helt enkelt. Och de flesta trodde att det skulle göra sig jättebra med den strukturfärgen om man kunde späda den upp till 20%. Och ju mer man späder den, ju slätare struktur, ju mindre man späder den, ju grövre struktur. Så det lät ju faktiskt som att det där kan vara något. Och de flesta menar på att det behöver inte oroa dig alls över dammnopper och sliprepor. Den döljer väldigt mycket, vilket faktiskt visar sig stämma väldigt bra. Och där pratade vi inte så mycket färgkulör. Det var en del som tipsade och det var ju såklart väldigt många gröna, bruna, sandfärgade, militärfärgade förslag. Och jag hade en idé om att jag gärna ville ha det något lite ökenarméaktigt samtidigt som jag inte ville att det ska vara ett militärfordon utan snarare lite camping. Grädigskär, ja. Grädigskär, ja. Precis. Men det löste sig. Men då hörde Henrik Larsson customizing av sig. Mm. Och sa, du, jag såg ditt inlägg på färgforumet, eller bilakringsforumet. Du ska kontakta Rickard Klarby, han jobbar på Tipro. Och Tipro är ju en stor leverantör av färg. Yep. Sagt och gjort, han skickade kontaktuppgifterna och ringde Rickard och han var ju supertrevlig. Så han sålde in sig själv och deras produkter hur lätt som helst. Dessutom oerhört tekniskt kunnig. Så jag pratade med honom och sen var det dags att bestämma kulör. Och när vi kommer till kulör så, jag kan visa den här. Den här plåten, för först pratar vi om US Army Desert eller något sånt där. Och det är den här färgen. Jag gjorde en provlackering av den. Men, jag vet inte om det framkommer på bild i kameran. Den här är alldeles för hudfärgad, alltså åt det rosa hållet, typ. Så när jag såg den här i verkligheten, då kändes den tokfel. När jag såg bilar som hade den så såg det ganska rätt ut. Men i verkligheten när jag höll upp den mot bilen så kändes det bara, nej det är fel. Och så började jag kolla på färgprover på nätet. Och på nätet ser ju allting fantastiskt bra. Ja, oja. Men jag kände att det där var svårt. Så då åkte jag faktiskt upp i Bauhaus och så plockade jag på mig. De har så här engångskort med färgkoder. Och då slutar jag med en färg som ser ut så där. Och... Det är ju ganska stor skillnad faktiskt. Eller det är väldigt stor skillnad. Det är mycket, mycket mörkare. Mm, det är. Den där kände jag mig trygg i. Och sen gjorde jag blindtest på Johan och frågade. Han fick se den här ihop med 7-8 olika andra. Jag kommer inte ihåg om du var med och tyckte. Nej, det är färg. Men i alla fall, han tyckte att den fick jag nog till svar på alla. Så då tog jag beslutet. Så ringde jag Rickard Klarby och så beställde vi den. Och sen var frågan, hur mycket går åt? Och jag skulle ha ett par lite svart. Så jag beställde nog totalt 16 liter och jag har med facit i hand 4, jag har 8 liter som är oöppnat. Så det räckte och blev över. Men fördelen med den är att den är obruten när den kommer. Så jag kan bryta den till vilken kulör jag vill, det som är kvar. Och det blir inte gammalt när det står i skåpen. Det är obrutna förpackningar, så det var bra. Men sen det roliga där, det var ju faktiskt Jari. Jari är färgblind. Jag sa, den är ungefär... kartongfärgad. Och den är inte jättelångt ifrån kartong. Om vi lyfter upp en kartong. Nu ska vi se. Den är så tung. Och man ser va. Hyfsat lik ändå. Det är liksom åt det hållet.
Men du, Jari. Ja. Du sa samma färg som fräsen. Ja. Nu ska jag gå och filma fräsen så ska folk få se hur olik fräsen är. Jag tror de kommer hålla med mig. Nej, jag tror inte det. Jo. Jag måste byta kamera här. Ja, Jari, nu står vi vid fräsen. Ja. Och du håller i färgprovet. Ja. Och din värld säger så det där, samma färg som den där. Ja, fast den är lite ljusare, bara mattare liksom. Ja. Ja, annars är det samma. Vi andra uppfattar den här som grön och den där som brun. Ja, det kan ju ni tycka. Ja. Nej, det är fantastiskt. Det är svårt att förstå sig på färgblindhet. Jag visste att du var färgblind, det är inte det. Men jag trodde det var grönt och blått eller något sånt där du hade svårt för. Nej, rött, brunt, grönt. Ja, svart och vitt går bra. Mm. Roberlo. Roberlo. Bella and Protective Coating. Robliner. Robliner Roberlo. Samma som Bedliner, Protective Coating. Oh. Det brukar man på flak på pickisar ifall någon undrar. Precis. På insidan liksom. När kulören väl var bestämd. Färgen, ja. Och antal litrar och så vidare. Då var det lite på en höft. Så skickade jag grejerna. Och det man fick då, det är en sån här kartong. Och det är coolt, de var ju nöten efter mig. Robliner. Roberlo. Det ska egentligen stå Roberto, men de... Ja, de bommar stavar lite fel. Och det man får då i varje sån här kartong, det är ett stycke härdare och fyra stycken färdiga burkar. Och det är så enkelt som att man skruvar av korken, skär bort en aluminiumförsegling. Och så tar man den här och häller i en blandkopp som får med 2 deciliter av den. Tjuff i där. Och så ska man skaka i 3 minuter. Väldigt trögflytande. Väldigt trögflytande tills... härdan kommer i. För då blandar det sig riktigt bra. Sen är den här egentligen klar. Och man kan alltså stoppa ner en typ bodyspruta direkt i och köra. Men i och med att du skulle späda då 10% så körde jag i färgspruta istället. Men superenkelt system. Och även om man vill späda den upp till 20% så kan man hälla direkt i och bara skaka. Och sen är det färdigt att blanda. Man behöver inte hålla på med filter, ingenting. Superbra. Så det här var faktiskt en fantastisk produkt. Det är, tänkte säga, omöjligt att få en rinning. Det går säkert, men inte ens jag lyckades. Så då kan ni tänka er. Bra där. Bra jobbat. Och sen dammade den ju otroligt lite. Ja, alltså, det gjorde man. Färgdammet när man målade, det kändes som 99,9% hamnade på det du duschade på. Väldigt lite på golvet. Ja, för jag gick ju faktiskt och filmade det där medan du... Ja. Och jag fick ingenting i näsan. Nej, men det är precis. Nej, och även om man har andningsskydd så brukar man få färg upp vid näsan. Men det vart ingenting. Nej, nej. Och man brukar känna att örsnibbar sådana här kladdigt. Men nej, det var fantastiskt. Jättebra produkt. Och när jag kom till originalstöttfångaren, alltså plaststöttfångaren som jag inte egentligen har tänkt att ha på bilen. Så jag tänkte, jag ska ha färg på något. Jag kan inte ha den silverfärgen. Då tänkte jag, fan, jag har inte sett en enda sliprepa än. Jag provade bara att dansa över fronten med oscilliserande slipmaskin med 120 papper. Man brukar slipa 400 eller 600. Och jag bara valde av den för jag har aldrig varit så oinspirerad i mitt liv när jag lackade något, tror jag. Och sen när jag lackade klar så det var typ den bästa stötfången jag någonsin har lackat. Alltså den ser fantastiskt bra ut. Mm, det syns inga repor. Nej, det syns inga repor. Det syns inte där jag slipar igenom, för på kanter så kommer jag ofta igenom. Det syns ju direkt med vanlig färg. Så den är... väldigt förlåtande. Och sen var ju snabbtorkande. Alltså den är genomhärdad efter 7 dygn. Och då, är den liksom, då tål den ju hammarslag. Mm. Men innan dess... jag tror jag var på grejer och flytta på dem och så efter 2 till 3 timmar. Då var de liksom yttorra och man kunde bära dem och lägga på annat ställe om man behövde lackboxen till något annat. Alltså den var kanon. Mm. Så för att summera ihop det här då. Ja, nu vet ni vilken kulör det blir. Och i kommande film så får ni se... när jag har kommit ganska långt in i målningen, tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg, men har ju liksom inte haft en möjlighet att filma. Jag tror jag rullar in den dit och typ börjar maska lite. Och sen nästa filmklipp, då står jag och målar lösgrejer. Så det... ja. Men det var sånt jäkla fokus, för i den svängen också började bli klart med att den skulle till Elmia. Och då finns det bara ett läge och det är full fart framåt. Och sen har jag gått och köpt med ett hus ner i Spanien. Och så det har varit lite resor upp och ner till Spanien. Och då går det ju en lång helg, 4 dagar varje gång. Mm. Och idag faktiskt så blev vi juridiska ägare till huset. Och på fredag åker dit. Ja. Så blir det där en vecka. Så nu försvinner en vecka precis innan Elmia också. Så det är rätt skönt att la fullt ös på det. För nu är det bara småfippel kvar. Och även om småfippel tar enormt lång tid...
så spelar det inte så stor roll om det inte skulle hinna klart. Så som bilen ser ut idag skulle jag nog egentligen kunna ställa ut den även om att det går att köra med. Det går absolut att köra med. Alltså det känns bra. Och du skulle med till Elmia. Ja. Ja. Glad i hågen. Ja, ja, ja. Du är ju en glad trevlig. Det är skitkul på Elmia. Så om ni vill träffa mig eller framförallt då Jari, ja, så dyker jättegärna upp. Vi kommer stå upp med Oslo Motor Show. Japp. Vi har gjort 2 gånger förut. Jättetrevliga, glada killar. Det finns alltid sällskap på montern. Och vi kommer vara där torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag, va? Mm. Torsdag inflyttning, eller vad är det? Mässan är öppen fredag, lördag, söndag, måndag, är inte så? Är den inte öppen ännu på torsdag, på skärtorsdag? Vad är inflyttning? Ah, skitsamma. Det lär ni märka. Det är ju 29 till första i alla fall, va? 29? Ja, jag vet inte hur många dagar. Ja, men jag tror att det är det. Men det är hela helgen i alla fall på Elmia. Påsk. Följ skyltarna, Jönköping. Ja. Åk i tid. De flesta kommer vid lunch. Gör inte det. Kom tidigare. Ja. Det är mycket lättare att gå runt och se något vettigt utan att hamna i bilköer. Gåköer inne i mässarna. Mm. För det är ju alltså lördagen och söndagen. Eller fredagen och lördagen är det som är värst. Söndagen lite bättre. Måndagen är ju absolut den bästa publikdagen. Vill man gå och strosa runt och hinna prata med folk. Då precis. Går man på måndag, om man vill gå i egen takt och äta när man vill och så vidare. Då är måndagen den bästa dagen. Ja. För då finns det oerhört mycket tid. Och vi kommer hänga i montern hela tiden. Vi kommer gå och käka en sen lunch varje dag. Lagom när lunchrestaurangen inte har hunnit stänga. I alla fall kommer vi hänga där. Jag kanske andra sidan kommer hänga i Angelvax-båset lite. Och sen ser jag åka då. Nej. Nej, det kommer jag inte. Nej. Vi får ta med lite grejer från Angelvax upp istället. Ja, men så gör vi. Kan vi visa dem där. Så står vi och demar lite grejer. Jag är sällskapssjuk, jag kan inte stå där själv. Nej, jag vet. Men ska du polera den här blank nu då? Eller slät kanske? Vi ska slät säga. Blir det. Ja, slät blir det. Så vi kommer köra med Angelvax All in One där. Det vi ska göra det är att be Åke ta fram världens bästa fönsterputs. För fönsterrutorna på den där, jag har gått över dem med T-röd, aceton och lacknafta och förtunning och allt. Men alltså, de är okej, men det går alltid för bättre. Det finns ju som sagt var. Ja, det vet jag. Ja. Ja, börjar kännas klara med det eller? Ja, det tycker jag. Så då håller vi tummarna att i alla fall merparten av er förstår färgvalet. Och som sagt, kom ihåg, det ska se ut som en safaribil. Och i min värld så är det där en väldigt bra safarifärg. Den påminner lite om ett tält man ska slå upp någonstans på steppen i Afrika någonstans. Som tog en världsdel för en stor. Ja, Sahara tycker jag låter bättre. Det är lite mer öken där. Då skulle vi nog haft den här första färgen på aluminiumplåten. Och då hade vi försvunnit. Men det jag tycker det är lite mer Dakar-stuk på bilen ändå. Liksom. Jag tycker den här har varit helt rätt. Jag är supernöjd. Jag är faktiskt för första gången någonsin jag målar en bil så jag är 100% nöjd med en kulör. Och alla som är här, vi får lite besökare i veckorna. Och alla säger, jäkla fräck färg. Så jag hoppas de är ärliga. Jag tror det, verkar så. Det är också bullshit. Jättebra, jättefin Robert. Bra val. Men om inte annat så ses vi i nästa film. Om inte annat så ses vi på Elmia. Ses på Elmia. Kom chingling. Fram och hälsa. Chingling. Chingling, chingling, chingling. Chingling. Många chingling. Ja, många chingling. Ja. Hej. Hej.